Dualdi Gaming Extra. Hej hej och välkommen till Dualdi Gaming Extra med mig Figgen och ett nytt avsnitt av Lucius 2. Vi träffar ju den här killen som hängde. Ja, du är död. Hej hej. Sluta häng där. Vad ska jag göra? You found my followers. On the floor there was a note that said, "Forgive me for I have chosen wrong." What did it mean? Chosen the wrong. Jag ska hitta nunnornas rum. Det var inte mycket med info man fick av honom förutom en liten lapp då. Ja. Champa dampa de bidi bump. Tja grabbar, hej. Nunnerum, tja la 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 la. Pick up. Okej, okay, open close. Hopp, jag vet inte varför, men nu gjorde jag det i alla fall. En katt som hoppar ner från mitt knä. Hopp. Nej. Är det du eller någon annan? Nu ska vi ha ihjäl dig? Det är du, ja. Fy vad vi hatar dig. Hej, hej. Nunnrummet är där, alltså. What the hell? Ja, men du. Förlåt! Förlåt. Där inne i nunnrummet i alla fall. Och jag behöver janitor key. Hur fan ska vi ha ihjäl honom då? För det var du som, exakt, du ställde dig där. Kom vi inte runt här på något sätt? Ja, en sån här känns ju alltid bra. Okej, den här kan man tydligen breaka. Oj. Hopp. Drag. Var tog du vägen här nu då? Vänta, där hade vi en flammable can kanske. Can of food. Hur ska vi göra det här nu då? Och ni mår bra annars? Det ser så ut. Ah, nu jädrar. Fanns det någon defibnisse här då som man kan... Här har jag kastat saker på en. Water canister. Finns det någon vatten kvar i den? Yes, det gjorde det. Hej. Hey kid, you're not supposed to be here. Nej, det är sant. Inte följa efter mig nu. Usable. Okej. What the hell? Full mana, okej. Vatten ger mana alltså. Vart tog Bosse vägen nu då?
Pusse! Aj, där är du. Aj, satan. Om vi gör så här. Drägar den hit. Så någonting. Let go. Och så tar vi den. Och lägger typ här. Och sen behöver vi bara lite vatten. Eller en plier behöver vi. Vi ser, där har vi dig. Och du går runt där. Tools, please. Hade vi någon tools där? Nej. Här har vi tools. Ska vi se om vi kan breaka vattnet här då. Modify. Hepp. Och vad händer om vi kastar upp den här då? Inte så mycket för att jag missade precis. Jag tycker det här var mycket svårare. Det är inte lika självklart som i det andra. Okej. Okay. Det gjorde ju nytta. Men det är liksom... Jaha. Okej. Okay. Jaha, det ser jag ju på kartan till och med... Vad heter det? Hur modifierar jag? Warpfield, bla bla bla. Electric current would run... Okej. Okay. Ah, vänta, vänta! Nu har jag med... Om jag tar upp den och sen kopplar ihop den. Så. Nästa gång han går in på toan och nu jävlar, då är han körd. Hoppas jag. Nej, men du, inte komma hit. Inte komma hit, inte komma hit, inte komma hit. Never turn off the red... Okej. Okay. Whoops. Okej. Okay. Jag kanske skulle ha väntat tills han stod där då. Där springer han. Där har vi han. Kan han gå till toan eller? Så, och så tvättar du händerna nu. Så tror jag du ska dö. Eller? Ha! Take that! Ma! Oj vad du ser ut. Hörru du, du sitter fast. Let go. Let it go. Fick jag någon typ av hälsa. Nu ska vi se, vart hade vi nycklarna då? Hade inte du nycklar på dig? Fick jag dem automatiskt nu eller? Locked. Men vart är nycklarna då? Hörru! Kan du släppa din kvast? Du är janitor. Hörru! Du ser ut som ett popcorn i skallen. Bla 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 bla. Men du, jag ser inte dina nycklar. Vart flög de? Där uppe ser jag dem. Tack. Tack. G. Nu så. Nunnrummet. Let it go. Let it go. Okej. Okay. Det är alltså nunna som har suttit inne här inspärrad. Och det är ju, vad heter det, den här låten
When it comes around, det är bibelpassage. Ja, kan vi... The nun's room was filled with religious text. Prophecies of the apocalypse. She was not there. It seemed she'd been taken to the fourth floor, probably for a checkup after the boys' attack. Rapture, God. And the seven angels who have the seven trumpets prepare themselves to sound them. On the temple of God, open heaven, the ark of the covenant can be seen. There are lightnings, noise, a thundering, earthquake, and a great hail. A great star named Wormwood falls from heaven and poisons a third of the rivers of spring water. And you brought forth a man-child who has ruled all nations with rod of iron, and her child was caught up to God up on his throne. Ja, det säger ni, ja. Leave the floor. Okej. Okay. Leave the floor. Leave the floor. Varför är det en gul markering här? Level complete! Se där, ja! Times busted 2. Det tog otroligt lång tid det där. Men vi kommer framåt. The answers were there. But for now, he only had questions. Why did one of his followers decide to kill himself without the boy's blessing? Why was everyone talking about this small town called Ludlow? What happened there? Had the prophecy begun without him? The fourth floor had a library on it, newspapers describing better the events in Ludlow. The boy also had more followers on this floor and would soon be calling on them for answers. Okay. Är det någon som har spytt här, eller marmorn som ser äcklig ut bara? Det var en explosion. Okej, okay, frågan är då om... Followers står det där. Okej, nu försvann hon. Där har vi en nisse. Hur ska vi döda dig då? Det vet man inte. Man behöver inte döda allt och alla. Här är en follower. Lock, ta spela dörr. Wow. Nej! Känner ni igen den här musiken? Okej, okay, den där måste vi ela till på något sätt. Gud vad folk det var här då. Jag antar att vi ska... Lock door patient room. The doctor in the nearby office had the key to all these rooms. Okej? Okay. Är du doktorn, tro? Då gissar jag att vi ska defibba... toaletten eller något. Hej, hej. Vart har vi den där då? Men, okej, okay, vi måste... Hallå! Ja, nu kommer han ju. Hej, hej! Om du tar och bara går härifrån, är du snäll. Hej! Okej, okay, han såg mig men han skiter i mig. Okej, okay. Det hjälpte inte till så mycket här. Can of food.
Hepp. Det är någon som ser mig. Hej. Employees only. De verkar vara ganska lugna med att jag springer runt här. Lock door. Har vi någon vätska någonstans i form av vatten som vi kan hälla där då? Inte ens som jag tänkte rätt där, men nu ligger det olja där. Hopp. Kanske inte riktigt vad det vi skulle ha. Hej, hej. Hello there, young man. Oops. What in the world? Jag vet inte vad jag ska med den här till. Släpp den! Titta, en plier. Allt är bra. Hej, hej. Shouldn't you be with your parents? Jo, det ska jag vara. Alldeles strax. Hur modifierar jag då? Ja, det var inte riktigt meningen. Förlåt. Try to stay out of people's way, kid. Yes. Hej. Ah! Ja, vi får utforska här då. Vatten, vatten, vatten. Här ligger du, ja. Vad är detta? Oj, oops. Förlåt. Nej. Lifeline. Jag har inte gjort något. Hej. Conductive. Vad är detta då? Pills. Pills here. Hej. Det låter som någon kissar där inne. Hello there, young man. Testar att ge pills till doktorn här då. G. Oops. Hej. You be with your parents. Jo, kanske. Du ska få dina donuts snart. Jag ska bara komma ihåg hur man kombinerar piller med här. Jag måste holstra donutsen först. Holster. Inventory. Combine. Equip. Här, ta donuts. Kan vi... Ta nomma, ta nomma! Tackar. Kom igen då. Så, tackar. Nycklar. Och så släpp, drag. Holster. Let go. Så! Boom shakalak. Bara se, det kan vara bra att ha en, ska vi se. Compelling. Men jag kan inte kombinera dem med till exempel... Pillerna. Nej. Fan vad skit jag har där. Slippery canister. Can of food. Can of food. Men... Nej, okej. Okay. Close.
Tyst! Nu då! Så! Hej! Där har du lite änglar på ryggen och bakom dig, ja. Okej, men du ser död ut. Eller lever du? Det vet man inte. Kan det bli läskigt? Ja, det blev läskigt. Okej! Find your first follower. Another follower killed himself on the fourth floor. At that point, it became obvious that they were no longer following Lucius. However, in the follower's room, he did find a torn-out newspaper called Danvers Post with an article that described a new murder spree in a town called Ludlow. It seemed the two people... Ja, vi ska till nästa våning helt enkelt. I was wrong. Isaac was right. Han förrådde Lucius och tog livet av sig. Okej. Då ska vi till nästa stället. Syster Marie. Ja, kära tittare. Vi avslutar Lucius 2 för den här gången. Hej, hej. Well, hello there, handsome. Tack. Det gör vi, helt enkelt. Tack så mycket för att ni har tittat. Hej, hej.